Hej, det är Jenny på Jennys bokstavliga vardag. Jag tänkte att det var dags för ett nytt i bokhyllan-inlägg. Ett nytt i bokhyllan-inlägg. Detta är böcker som jag har fått vecka 49 och vecka 50. Jag har inte hunnit med att göra ett nytt i bokhyllan-inlägg förra veckan på grund av för mycket plugg. Jag har haft prov två prov denna veckan, så att därav att det har varit lite dött på bloggen. Men nu kör vi. De här böckerna har jag fått på något sätt under de senaste två veckorna. Vi börjar direkt i onsdags vecka 49. I onsdags för en vecka sedan. Råkade jag hoppa in på SFs bioklubbs sida. Som jag är medlem på. Och där så fick man en gratis bok. Divergent. Svenska. Det är Veronica Roth som har skrivit den. Serien heter Divergent. Man fick den gratis. Via den sidan på något sätt. Jag kommer inte ihåg exakt. Men googla om ni är intresserade. Jag tänkte att först, jag har faktiskt först inte tänkt att läsa de böckerna. Av någon anledning. Vet inte varför. Men jag tänkte att det, nu när jag ändå fick första boken, så kan jag i alla fall läsa den. Så vi får väl se. Den blir väl läst någon gång i alla fall. I onsdags, vecka 49, onsdags förra veckan, ja, det var samma dag till och med, så är det dit och har en julkalender där man kan få en bok billigare pris. Och just i onsdags för en vecka sedan så tyckte jag att den här, Andermans arvinge av Gabriella Håkansson, den har varit, då var det den som var julkalendersluckan. Och jag har varit väldigt intresserad av att läsa den. Jag har inte börjat läsa den ännu, men ja. Jag har e-boken. Den är bara 760 sidor. Så det är en tegelsten man får varva med någonting annat. Då ska vi se. I torsdags, vilken där, igår för en vecka sedan så kom The Walking Dead, en beställning, nummer 11, förlåt, Fear of the Hunters, som jag gjorde från CD om. Väldigt spännande. Jag hade, tror jag, en rap som gjorde att den blev billigare. Då ska vi se vad hände sen. Den torsdagen kom även ett recensionsex från Anders Media. Seriealbum. Del en dag. Del 1. Vila i fred. Det blir lite spännande att läsa. Mardrömsdetektiv definieras han Del en dag alltså som. Så ja, det är sex. Jag har ju börjat läsa en hel del serier känner jag. Så att, det var bara att köra på. I fredags, precis för en vecka sedan, så kom det tre böcker ifrån Pocketförlaget. Recension 6, som jag har begärt. Eller frågat efter heter det. Som jag jättegärna vill läsa. Och det var Hatet av Maria Sveland. En bok om antifeminism. Inbox 1 av Daniel Glattauer. Ursäkta uttal. Och Bokklubben vid livets slut av Will Schwalbe. Jag har varit väldigt intresserad av i alla fall så att säga allihopa. Så tack på förslaget. Det ska bli superkul att läsa dem. Här i lördags för veckan så hade jag lite kalas. Jag har ju fyllt år. Det var ju november. Då fick jag två böcker. Jag fick ju annat också. Men jag fick två böcker av min kompis Marie, bland annat. Och det var två J.K. Rowling-böcker som jag haft på min lista med framtida läsning. Och det var Fantastic Beasts and Where to Find Them, Newt Scamander. From the World of Harry Potter. Och så var det Quidditch Through the Ages, Kenilworthy Wisp. From the World of Harry Potter. Jag har gärna velat läsa dem. Eller ja. Jag kanske ska ta mig igenom del 6 och 7 också. Först utav Harry Potter.
själva serien. Jag har inte gjort det ännu. Men det kommer. I måndags, denna vecka, alltså vecka 50, då kom min beställning ifrån Wow HD. De har kört en sån här 12 dagars jul, eller vad man ska säga. 12 days of Christmas. Med olika erbjudanden. Första dagen de hade den så var det 15% på allting. Och jag råkade beställa hem det, The Walking Dead. Nummer 8. Made to Suffer. Nummer 9. Here We Remain. Och nummer 10. What We What We Become. Därav att jag även beställde nummer 11 från CD-on tidigare. Ja. I fredags så även CD-on har ju sin julkalender. Jag tror det var fredags, alternativt torsdags. Så var det 99 kronor för den här boxen. The Mortal Instruments del 1, 2 och 3 av Cassandra Clare. Jag klickade. Ja, jag vill ha den. Och sen så kom jag på senare på eftermiddagen. Men vänta lite nu. Vilka böcker var det jag köpte? Det blev lite flummigt. Men ja, det är City of Bones. Bok 1 då. City of Ashes. Bok 2. Och City of Glass. Superkul faktiskt. Ja, de har varit sugna på ett tag så att det ska bli spännande att ta sig igenom dem. Och sen i måndags fick jag sms som att hämta ut dem från sidan. Från posten menar jag. Idag fredag. Så fick jag en avi med posten. Om att en bok hade kommit. Tror jag i alla fall. Det roliga att avsändaren står Malmö. Jättespännande att gissa vad det är för någonting. Men det brukar stå så när det är från Book Depository. Och jag hade beställt den här fina boken. Av Jenny Colgan. The Loveliest Chocolate Shop in Paris. Jag har haft den på min önskelista ett tag. Och så fick jag meddelande för några veckor sedan att de hade sänkt priset på den helt enkelt. Och jag slog till. 36-37 kronor eller något där. Jag vill jättegärna läsa böcker av henne. Så that's it. Det var alla böcker för den här gången. Det var ganska många och jag pinade på lite snabbt den här gången. Bara för att jag har förmåga till att dra iväg lite länge på de här videoinläggen. Men tja, jag har en hel del att läsa i alla fall. Och jag kämpar på med mitt tema, jultema också. Fast jag varvar den lite med lite andra böcker också. Men ja, ha en trevlig tredje event på söndag. Och hoppas ni har det superbra. Vi hörs, ses snart. Ha det!